Okay. Det skiter vi idag. Nu ska vi fira ordentligt och vi ska se till att fira cupguldet så det bara tjungar om det. Och vi gör det tillsammans. Och är det nu så att ni har lite svårt att se här framme, eller här framme, då kan ni titta där uppe. Det är den största skärmen jag någonsin varit på hela mitt liv. Hej mamma. Sanslöst. Att man kan bli så stor, det är helt galet. Det här är Kalmar kommun och Sveriges Radio Kalmars hyllning till Kalmar FF. Och vi vill att ni är med allihopa. Hela vägen. Och det är så här att... Kom igen då! Det ska sjunga här ikväll. Inte en enda sten ska känna att den inte har vibrerat. Jag ska nämna upp för er. Så blir det. Vi kommer upp den dabbarna och rör att fira dem riktigt ordentligt. De kommer komma upp på scenen här. De kommer komma bakom lite snett. Glida in här, de kommer stå här framför lite överallt. Vi ska snacka med dem, det ska hyllas och det ska talas och det ska delas ut lite priser. Och ni får vara med och hurra och jubla och sådana här grejer. Men för att få en riktigt, riktigt skön känsla och stämning så har vi bjudit in våra härliga vänner. Mina damer och herrar, här står de. Ge en varm applåd för Ricky! Thank you.
ett jävla drag här. Ni får hia en 20 minuter till. Sen jävlar kommer det att hända grejer. Ni kommer inte att tro era ögon. Men kan inte köra mot enkelriktat? Vad säger de? Vad är de nu? Men man kör ju mot enkelriktat. Nej för helvete, det går inte. Nej, jag sa ju att de ska bara ta rakt fram över bron och sen höger och vänster. Ja, alltså det är så här med att Bulten har skrivit upp det här. Alltså man går inte hit på Fredrik Skans som man har vunnit va? Man kliver fan inte in i någon gammal Scania-buss. Inte ens i en ny Volvo-buss. Utan man åker naturligtvis hit i en amerikanare. Eller vad tycker ni? Va? Gudar! Du fan är på mig, det känner jag. Jaja, men så full... Har du koll nu? Ja, men tack. Vad nu? Fan, vi skulle egentligen riva av en redig låt här. Ska vi köra? Grabbar, kan ni? Är det med du som jag säger om det? Ska vi köra det? Come on!
Och jag hyllar dem! Oj, jävlar! Klappa igång i det då! Kom igen! Vi ska få sång med era bakom här, så att vi ska vara på
hela ledarstaben i spetsen. Håll i er, håll i räckorna, håll i flaggorna, jubla högt som ni kan. Nanne Fantastiskt, det här är ju helt otroligt. Kolla här! De är fasen svenska cupmästare. Det är ju helt galet! De är bäst! De är två allsvenskar, det är sjukt bra! Det är lagarbete, men för att styra ett skuta så måste man fokusera. Och det vet jag att man är bra på. Du, berätta, hur känns det? Ja, det känns oerhört bra det här, att se den här fotbollsmatchen. Hur har du fokuserat på? Vi älskar landet! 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 Det är idag när du vaknade, du är inte bra. Vad gör du där, Bolle? Han är ett snäpp bättre. Ja, det är det. Och framförallt, cupguldet, en fantastisk säsong. Summera lite snabbt. Vinnaren, ja, de skriker i ämnas namn. Vinnaren är Cesar såklart! Vi älskar Cesar! Vi älskar Cesar! Vi älskar Cesar! Hur pass glad är du just nu? Vad är det här? A gente foi campeão da Copa e a gente ficou em segundo no campeonato, estou muito feliz por isso. Väldigt glad, cupmästa och andra platsen i Allsvenskan, det kan jag vara nöjd med. Så tack till alla som är här med.
roliga och galna där. Coola påsar och coola tidningsinslag. Jag vill veta hur du tänkte om du gjorde den här. Vi kan få se den här. Inte ens min hund var sugen på dig då. Vad är han sugen på? Hej! Tråkiga Kalmar! Jag vet tråkiga Kalmar! Tråkiga Kalmar! Jag vet tråkiga Kalmar! Tråkiga Kalmar! Jag vet tråkiga Kalmar! Jag gjorde en klubb. Jag vill se... Alltså det måste vara ungefär... Kom fram till mig idag, tycker jag. 200 personer här på tåget. Upp med händerna allihop! Alla har två händer! Alla har två händer! Jag har två händer. Jag ska bara stå här. Och så kör vi. Ja, det gör vi. Vi älskar Kalmar! Oh, when the Reds! Oh, when the Reds! Go marching in! Go marching in! Ge mig ett